och det är 1% chans att deras son har cancer, sa de. Det var när Rasmus var 4 år som vi upptäckte en knöl på benet. Och då var ju Viggo, vår lilla pojk, nyfödd egentligen. Han var bara några månader då. Men jag var mammaledig med honom när vi fick reda på att Rasmus blev sjuk. 2006 var det. Busade vi pojkarna, eller pojkarna, han var, lille var ju inte stor. Men Rasmus och jag busade in i ett rum där och så märkte en knöl på baksidan, höger baksida lår kan man säga. Som en halv tennisboll på utsidan ungefär. Den var ju ganska stor ändå, så att, och vi hade inte märkt den innan. Så vi ringde till barnavårdscentralen dagen efter och de bad oss att komma och visa den då. Och då trodde de att det var en fettknöl, men de var inte riktigt säkra. Han sa, nej, det här är inget att oroa sig för, men ni kan få röntga den ändå. Men det kan ta några månader, för det är inget vi prioriterar. Det här ser liksom inget farligt ut eller så. Jag trodde ju innerst inne inte att det var cancer, men ändå fanns ju oron där, för barnen är ju ens allt. Så vi ringde väl och låg på, så vi ville inte vänta 3 månader, för vi vill ha en läkarkontroll ganska snart. Så sen kom ju det tunga beskedet då, på NÄL efter jul. 07 då sa de ju i rummet, och vill ni veta vad det är? Ja, det är en tumör, sa de, men det betyder ju inte att den är elakartad eller så. Så då fick vi inte heller det. Så det tog ju väldigt lång tid innan vi fick svar. Och oftast de sa att det är 1% chans att deras son har cancer, sa de när vi gick därifrån. För det är så ovanligt då med tumörer just på så små barn i benet. Och det visade sig ju att det var cancer sen då. Och jag fick ju reda på svaret på telefon till slut när de hade tagit prover, när jag var ensam hemma med barnen och ringde till ditt jobb. Du fick nog lite chock, för du gick och jobbade vidare. Mm. Så tog det ett tag innan vi fick reda på exakt sort också, för det var ju väldigt, de trodde inte att det var Ewing's sarkom som det heter, eftersom han var så liten då. Så de fick ju skicka prover från tumören som de hade sugit ut till England, var det va? Till Birmingham, så vi fick ju vänta flera veckor innan de fick exakt diagnos. Så när man vet att ens barn har cancer, men man vet inte vilken sort, så man kan inte börja med någon behandling. Så det är jobbigt den tiden innan, man vill ju bara att de ska sätta igång med alla mediciner och så han kan bli frisk då. Sen var det så att många barn som drabbas av cancer, de blir ju dåliga. Mm. Dåliga när de får cancer. Av cancer. Av cancersjukdomen. Men Rasmus, han var ju världens piggaste barn. Han var ju ute och åkte rutschkana då när han var nyopererad innan cellgiftsbehandlingen. Mm. 3 eller 4 dagar in efter behandlingen. Så det är skillnad på vuxna och barn. Så. Och medicinen, det är ju ingen Alvedon han får. Utan det är, de får 3 mediciner för att han inte ska spy. Och sen ligger han ändå som knippe där och försöker. Och... För det är en väldigt tung behandling för den sorten. När han var så pigg innan. Men man har ju inget val. Man måste ju göra det, för att tumören togs ju bort, men man vet aldrig om det finns små cancerceller kvar i kroppen. Tumören satt så bra i fettvävnaden när den hade gått in i muskler och leder, så de kunde ta bort den innan behandlingarna. Rasmus behandling, om man delar upp ett månadsperiod, så var behandlingen... Var tredje vecka fick han ändå. Var tredje vecka. Och då var han inlagd några dagar, ja. Men sen fick han ju alltid feber och infektion. Så på det året slog han in över 200 dagar. 200, jag tror vi räknar ut det någon gång, 280 dagar på ett år. Så det blir ju lite, och de dagarna, de andra, vad nu blir 80 eller... Då var det ju liksom, då sov han här. Vi hade hemsjukvård, så det var ju alltid folk som gav en medicin. Och då när de skulle operera in den, så i den här slangen när de opererar in, så är den som en nål. Så de skär ju inte upp, utan de sticker in den och så röntgar de samtidigt som de kör in då, så de träffar ett portkärl. Men då körde de in, hur ska man säga,
De körde in den här nålen i blodkärlet. Man var inte uppmärksam. Alltså de stack ut den igen. Lätt, ja. Och där började de sy igen han och var ju glåa. Och såg den på ansiktsfärgen. Ja, sen började han bli blå då. Och pumpade ju blodet ut i lungsäcken. Förlorar man så mycket blod så snabbt så kan man ju dö. Så då fick han åka in till barnintensiven och ligga nedsövd i respirator ett tag. Och då, alltså det var ju något, då var det andra gången han gjorde den operationen. Och de sa, ja, men det här går bra, det här gör vi så ofta och det är en rutinoperation. Och, så vi var ju inte speciellt nervösa. Han har ju lite mer än ett år egentligen att ta in på andra barn. Så han det året som han var ju inte... Han låg på sjukhus. Ja, han låg ju på sjukhus så gott som hela året. Och då blir det då... Han vill ju gärna komma i kapp de här och försöka skynda på om man kanske får dra lite bak i livrämmen på honom. För att han måste ju ändå få sin mognad. Och det är väl lite det som han har svårt att hejda sig. För han är ju som alla andra. Ja, de säger i skolan. Ja. Märker de ju ingen skillnad. Så de märker ju inte att han har varit sjuk. Det var ju fritidsfröken, visste ju inte ens om det. I början hade man, då när han började skolan, han svårt att sitta still. Men Jo, han sa han vill så gärna leka. Han missar ju ett år på dagis. Så hon sa det när han började nollan. Ja. Han vill så gärna leka, det märks. Då sa hon att det märks att han har varit sjuk, han har så mycket att ta igen då. För då, under det året så orkar han ju nästan inte leka, han låg ju mycket i sängen då. Men nej, han mår bra, han går på kontroller ganska ofta. Men det börjar glesas ut, nu har det gått 2 år nu i december, precis sedan han slutade med sin behandling. Så nu går han på lungröntgen och röntgen av benet. Med några månaders mellanrum då, så han gör kontroller. För den här, just den här formen också är ganska, man kan få återfall efter ganska många år. Han var ju 5 under behandling. Men friskförklarad blir han inte innan han är 15 år. För då har han lika stor chans som vilken 15-åring som helst. Och cancer igen. Och få cancer igen.